anläggning ni har bakom er nu. Detta är då Edensjö såg. Så komplett och färdig som den är nästan. Finns Edensjö såg i verkligheten? Nej. Nej. Så det är, hela anläggningen är alltså en fantasiskapelse? Det är en fantasiskapelse, ja. Så alla hus är fria fantasier? Nej, det vill jag nog inte säga. Det är, har sina förebilder. Alla hus har sina förebilder. Det är, ja. Vilken skala är det här nu då? Skala 1 till 45, skala 0. En gammal anrik skala som har funnits långt innan H0 fanns. Mm. Och det finns gott om lok att köpa färdigt i lokhandel? Ingenting. Nej. Du får bygga det allt själv, ja. Mer eller mindre. Och färdigköpta träd också? Det finns förvisso, men vi har väl, vad har vi Anders? Ett träd, två färdigköpt här? Ja. Ja, två färdigköpta träd har vi på banan. Övrigt har Anders byggt. Hur många träd har du gjort i din dag egentligen? Jag vet inte, men ska man göra en kvadratmeter, om man räknar in buskar och allting, så går det åt 1000 träd. 1000 träd, ja. Ja, buskar, träd, ja, stora, ja. Små träd. Ja. Ungefär. Varför bygger man en sån här anläggning? Man har gått om fritid. Man har gått om fritid, ja. Utmaning. Ja. Ja, den frågan har vi ställt oss många gånger. Okej, vad är din roll i den här anläggningen? Jag betraktar ju mig, Tobbe och Anders har ju byggt bana i många år innan jag kom med i bilden. Och jag är lärlingen, kan vi väl säga. Jag har väl sysslat mest med att bygga räls, och sen bygger jag ju rullande material också. Och så hjälper jag Anders med att göra det gröna och lägga gräs och så under hans instruktioner och så vidare. Men det är mycket, de är ju väldigt erfarna och duktiga och jag har mycket att lära. Har ni haft en utställt på andra ställen än här i Hässleholm? Ja. Vi har ju varit på den nationella MJ-mässan i Stockholm 2 gånger med. Ja, det var det, ja. Ett stort dragplåster, vill jag minnas. Mm. Några Sandsjö. Och så några Sandby. Har vi ju haft en utställning också, ja. På Smaltplåtsfrämjandets träff. Ja. Flera gånger ju. Mm. Och nu ska ni köra den här imorgon bitti, ska den dras igång då publiken ska titta. Och då får vi hålla tummarna då för att det funkar, visst är det så? Ja, det är alltid lite spännande, det, ja. Är det ju. Men nu fungerar det för tillfället i alla fall så. Okej! Tänd du lampan? Ja, det är jag som har försökt filma det här projektet nu då under ett par dagar här. Och det är inte så mycket trafikbilder minsann och detaljbilder. Men om ni vill se sånt, då ska ni gå in på YouTube och titta, för att Tobbes brorsa Stefan Holmberg, han har gjort utmärkta filmer om den här anläggningen. På ett sätt som jag aldrig skulle klara av. Jag ger faktiskt internetadressen där i beskrivningen till YouTube-klippet. Så titta där. Tack så mycket. Mm.